Krokodilen. Det är en skön avslappnande övning för hela ryggen och svanken. Och man kan också ofta se barn som ligger helt naturligt i den här positionen. När de kanske tittar på TV eller lyssnar på en saga så väljer de ofta att lägga sig precis så här. Och det är ett naturligt sätt att slappna av. Så man börjar med att sträcka ut sig helt på mattan, på mage. Och så sätter man ihop armbågarna rakt in under, ungefär under hakan. Så armbågarna är tätt ihop. Bara låter benen ligga. Om man slappnar av mycket i sina ben så kommer hälarna att falla ut till sidan och tårna faller lite grann inåt mot varandra. Så det är ett tecken på att du slappnar av i benen och i korsryggen och hela vägen upp i bäckenet. Sen vänder du upp under armarna och sätter som gör en liten, vad ska man kalla det, som ett litet stöd för din haka. Så du lägger bara hakan mitt på dina handlovar. Och så lägger du mjukt fingrarna i sidan av dina kinder. Och så gäller det här att man inte börjar dra upp armaxlarna upp mot öronen utan dra ner skulderblad och axlar. Och verkligen våga vila i den här ställningen. Känn hur det känns. Slappna av här. Långa djupa andetag. Man kan ha en liten aktivitet kanske i magen så att man inte får ont i svanken utan man känner att man lyfter, trycker ner ljumsken och pubisbenet lite lätt ner mot mattan. Och så kan man vila här. Krokodilen.